Bättre än så här, det blir det inte. Här står vi vid en av Upplands absolut vackraste runstenar. Ni ser den här välavvägda kompositionen med de två rundjuren och den elegant formade slingan. Den är ristad av Åsmund Kårsson, en av Upplands mest berömda runristare. Och här har han, i slutet så står det att den döde dog i vilan på andra sidan Östersjön. Han föll i vilan. Den här stenen, runstenen vid Falebro, den är en tidig runsten. Och det ser man på att rundjuret här har en trubbig nos och öppen mun och ett ganska runt öga. Det ser ut som att djuret har tryckt sig mot en vägg eller någonting. Här står vi vid en runsten i Knivsta som är lite speciell. Den är ristad av en skald, Torbjörn skald, och avslutas med en bön som står här: Mikael, tage vård om hans ande. Och här ber man ärkeängeln Mikael att ta hand om den dödes själ i nästa liv. Och att den är kristen syns också på korset längst ner på stenen. Här ska stånda stenen vid bryggan söner satte efter fadern den gode. Det är också vanligt att runstenar finns i eller invid kyrkor, och den här är inmurad i, med hela stenen ser vi, det är bara toppen som är, en bit av toppen är borta. Den är inmurad i korväggen på Rimbo kyrka. Här är en ovanligt tidig uppländsk runsten. Den är stilig, smal och hög. Med en enkel runslinga, kanske ristad strax före år 1000. Ett enkelt kors i toppen, men man har velat berätta mycket. Inga bilder annars. Inga rundjur, som precis som det ska vara på de allra äldsta runstenarna. Utan det är ett långt skrivet band med runor som berättar om Sven som dog på Jylland. Han skulle fara till England, men han kom aldrig dit.